Tonen riktigt fräckt. Ja, det närmaste var väl talade där om den där gubben. Gamla gubben som var på väg upp till Norrland på skotret. Ja. Då träffade en annan än på Gärmla kupén. Han sa att han är upp till Norrland på skotret. Ja, men det kan inte vara så många kvar, för du är så gammal. Ja, sista tre år har jag faktiskt på dig själv.